Det här är en radiostation. Det är Grimeton, för så heter den väl, va? Eller? Den heter väl knappast Grimeton? Ja, det är valfri. Ja. Kanske man undrar vad vi gör här. Vad är kopplingen till kyrkan? Jag skulle ändå vilja säga här, en huvudbyggnad. Ja. Och ett... Torn. Det är det som är kopplingen till kyrkorna. Men jag tror inte att detta är huvudbyggnad. Jag tror att det här är någon slags sidobyggnad, för det finns en större byggnad där borta. Mm. Och det här hållet, ser du, där borta ligger nog huvudbyggnaden. Men på samma sätt så är ju tornet fristående här. Ja. Mm. Och på samma sätt som i Hajom kyrka så saknar de här tornen klockor. Ja, ja. Det är radiomaster. Okej. Okay. Johan. Ja. Här vet jag en som skulle vilja ha varit med. Mm, det vet jag med. Vem? Och det är ju så här att när vi märker att vi tappar följare, ja, då måste vi bredda oss. Och då kan vi få nya. Kan vi få nya, ja, följare. Och en potentiell följare, om vi fördjupar sig i det här lite grann, det tror jag att Axel Karlsson, ja, han kan vara intresserad. Här är det mikrofoner och radio. Och den där, är det en sån här morsegrej? Eller vad fan är det? En sån där... Det är mycket, mycket saker som vår gode vän Axel skulle uppskatta. Den där stora... vad står det? Det är en förstärkande amplifier där inne. Ja, det är med stora rattar, det gillar Axel. Det är en koppling både till... Jag får lite flygvibbar och studiovibbar här. Ja. Men de där reglagen där till exempel, de kollar på SK6 SAQ. Ja, en rejäl... Det är sån här stor låda såna med gillar, stora rattar. Ja. Det gillar Axel. Det gillar Axel. Ja, ja. Den går han mål på. Ja. Det är det här jag tror är... Detta tror jag är huvudbyggnaden, Johan. Ja, det är det. Man ser när det är tre kronorna där uppe. Det... Kan det vara så att det är Försvarsmakten som har haft... Ja, det är fel. En form av radiostation här. Vill vi ha det korrekta svaret? Vem ska vi fråga då? Jo, men vill vi ha det korrekta? Jag tycker att vi kan ju gissa som vi brukar göra. Det kan ju också vara det svenska hockeylandslaget, om man är lite novist. Det har du rätt i. Tre kronor där. Ja. Ja. Men då gäller ju inte det under 80-talet, för då var det en isbjörn, jag minns, va? Det var Polars husvagnar, med deras, precis, isbjörn. Ja, men nu återgår till tre kronor igen, tror jag. Det men detta är ju då byggt i så fall innan 70-talet eller 80-talet. Och vad sa du att det var 80-talet? 80-talet kom ju på isbjörnen, ja, på lobbjörnen. Ja. Så att det var innan i så fall, för det är en gammal byggnad. Men vi kan väl ha två spår, vi ska inte låsa oss. Alltså, som alla utredare ska man inte låsa sig vid ett spår. Nej. Så vi har försvarsspåret, ja, och vi har hockeyspåret. Ja. Ja, och så återkommer vi. När vi har kollat på Axel. Ja. Vad gör vi? Det var en sån här som man hade när man tankade mopeder förr i tiden. Jag får med att man hade en pump så att det blaskade upp i nivåmätare här uppe. Och det skulle vara speciell oljeblandning uppe. Och sen samtidigt som man pumpade ut i tanken så fortsatte man pumpa lite grann. Så man fick lite mer soppa än vad man betalade för. Så man lurade personalen. Personalen registrerade bara med ögat vilken nivå det var man började. Och sen smygpumpa. Nu är det lunch.